PSVN. Idag en sån dag som bara kan dra åt hårvete. Fett ont i skallen, ont i kroppen. Jag får ju så här ibland, alltså att det går i skov. Att, ja, jag får så här pissont överallt. Och idag är en sån dag. Så att jag skulle bara vilja gräva ner mig ett hål. Men det funkar inte riktigt. Eddie ligger i alla fall och sover. Han vaknar väl vilken minut som helst. Och då är det dags att göra lunch. De andra är på skola och på dagis. Jag har i alla fall en individuell tid på rehab. Alltså hos sjukgymnasten där jag brukar gå och göra mina övningar. Och tanken är att vi ska uppdatera mitt träningsschema. Det låter ju så avancerat, men det är väl, ja, vi ska i alla fall uppdatera och göra nya övningar idag. Så att jag har proppat i mig lite tabletter och ska göra lunch till Eddie nu. Och sen så fort han har ätit och vaknat och Christian är hemma igen så tänkte jag ta mig dit. Jag gör mitt bästa, vi ska bara gå igenom idag så att det ska nog gå vägen ändå, tänker jag. Hej! Nej men god morgon! Hej! Har du sovit gott? Har du sovit gott? Vi gör lunch till dig. Mm. Vill du ha korv? Mm. Tycker du om korv? Ja, vi måste dela korven. Jag vet. Så, ja, så delar vi. Så. Ska vi ha lite smör? Ja. Hörru du. Skulle du ta en? Så. Och så ska vi sätta på plattan. Oj. Så. Jag har redan ätit när Eddie låg och sov. Så att jag steker bara på lite korv till honom. Han gillar ju inte pasta och potatis. Pommes frites gillar han, men det ska jag inte göra nu. Så att han får käka lite korv och så kan jag... Jo, så kan jag skiva upp lite gurka till. Nu ska vi se här. En liten tallrik till unge herren. Och en gaffel. Mm. Vill du hålla i den? Det ville du göra. Så. Där ja. Så. Vill du ha lite dricka också? Mm. Ja. Det var väldigt vad man var populär idag. Mm. Så. Varsågod. Ska vi bara steka korven? Frågan är, Sanna är på väg hit. Hon jobbar hemifrån och är väl trött på att titta på sina väggar så att hon ska sitta här och jobba lite. Så att frågan är om hon är på väg kanske så kan vi dricka kaffe medan du äter. Eller hur? Ska vi fråga? Ludde på väg hit med farmor. Fast det blir ju att farmor är på väg hit med Ludde. Det skulle ju vara lite tokigt om en hund körde bilen. Filippa ska i alla fall klippa Luddes klor. Han är hos farmor nu. Så att då får hon komma hit så Filippa kan klippa klorna på honom. Och sen ska hon tillbaka och ta med honom då. Och sen har vi Ludde
nästa vecka. Så vi delar på det. Farmor har honom mer. Hur som, så att vi inväntar nu farmor, Ludde, Christian, innan jag kan smita iväg till rehab. Och sen så fort jag är klar på rehab så hämtar jag med mig hela skocken med barn hem. Utan Filippa och Maxi, de går ju själva. Gott. Gurkan glömde vi till dig, den måste jag gå och hämta, eller hur? Vill du ha gurka? Sanna, ja. Jag och Filippa tänkte boka ansiktsbehandling nästa onsdag. Det var så kul. 19. Ja, nästa menar jag. 26. Ja. Hej. Det blev inte så mycket uppdaterade övningar. Jag mår för dåligt. Så att hon masserar upp musklerna lite i hopp om att det ska lätta på trycket. Vi får se. Nu ska jag i alla fall gå och hämta barnen. Och sen ska vi släppa oss hem. Nu har jag mött upp Daniella. Jag säger hej. Nej. Och hämtat. Filippa har beställt nya ridstövlar. Så man går... Nej, men vi var i butiken och så hade de inte storlek, så då beställde hon i butiken. Så att man går absolut plus på barnbidraget. Jag lovar. Ja, man är utsedd till någon... Vad gör du? Ja, man är utsedd till någon form av... Packåsna i alla fall. Men det är väl sen gammalt. Ja, jag vet inte om det är så haha. Nu drar vi hem och tar fram någon mellis, va? Ja. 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 Du var i skolan idag? Ja. Nu är det din stämla. Mamma, häll ut dem, mamma. Oj, det var gud. Nu dog vi sönder dem. Nej. Jaha. Mamma, vi smörjer kläder, kan du se? Vi äta min då. Sanna är kvar. Nej, inte du. Där. Sanna är kvar. Hon körde Maxi till träningen och ska också hämta hem honom. Så att jag tänker att vi avslutar. Så att hon kan ta minnes... Ja, då fixar vi det. Så att hon kan ta minneskortet. Och så vi kan gå ner i stället. Ja, exakt. Vi ska gå ner med den där. Inte den där. Där. Hej Vi säger hej då. Ska säga hej då? Hej då!